Hej alla fina yogavänner! Idag så ska vi göra en fantastiskt härlig meditation där det finns andning, det finns mantran och det finns mudra. Så den här meditationen, den sägs frigöra dig från stress och utmattning. Du vet, den där känslan av att vara så trött som man inte riktigt vet vad man ska göra, så ungefär. Yogiskt sett så sägs den också vara bra för blodet. Så den här är lite olika delar. Så bara häng med i meditationen. Så sätt dig till rätta i lätt meditationsställning på en kudde eller på en stol. Så sätter vi igång. Ryggen är rak. Vi ska sitta i en mudra. Så du tar dina händer, knytnävar, förutom pekfingrarna. Så den högra handen, där är pekfingret rakt upp. Och sen den vänstra handen, där är det precis som att du pekar mot den högra handen. I den här positionen ska du sitta hela tiden. Fokus är på nästippen. Du har ögonen en tiondels öppna. Kika ner på nästippen. Så händerna, de är framför bröstet. Lite framför bröstet. Vi ska börja med andningen här i den första delen. Så vi ska andas in genom en rundad mun. Andas ut genom näsan. Fokus på nästippen. Ögonen en tiondels öppna. Andas in genom munnen och andas ut genom näsan. Händerna framför bröstet. Ryggen är rak. Axlarna slappnar av. Så du hittar din rytm här i andningen. Magen och bröstkorgen är med i andningen. Du hittar din längd som fungerar för dig. Den första delen, vi ska sitta i den här delen i 7 minuter och 1 minut har redan gått. Låt det här andetaget
hjälpa dig att frigöra dig från stress. Du kan tänka dig att när du andas ut så andas du ut all utmattning, all stress som finns inne i dig. Sista 2 minuterna i det här andetaget. Och nästa gång du har andats in, håll andan inne och så andas du ut. Så går vi vidare till nästa del där vi ska sjunga ett mantra. Mantrat är Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Guru, Wahe Jio. Fortfarande i samma position. Fokus på nästippen. Wahe Guru, Wahe Ji.
Vi, fast vi viskar mantra, samma mantra. Och andas in. Och andas ut. Sitt kvar i positionen. Vi kommer till den sista delen där vi ska chanta ett mantra. Ad sach, jugad sach, hebi sach, nanikohosi be sach.
fokus på den här stippen. Ryggen rak. Such, you got such, heavy such, narkosi be such, at such, you got such, heavy such, narkosi be such, at such. You got such, heavy such, narkosi be such, at such. You got such, heavy such, narkosi be such, at such. You got such. Heavy such, narkosi be such, at such, you got such, heavy such, narkosi be such, at such, you got such, heavy such. Narkosi be such, at such, you got such, heavy such, narkosi be such. Och andas in, håll andan inne. Andas ut, andas in igen. Håll. Andas ut och en sista gång andas in. Håll. Andas ut och kom ur positionen i muddran. Kanske vill du röra lite grann på dina fingrar. Jag sitter en liten stund med händerna på dina knän. Händerna uppåt och bara ta emot effekterna av meditationen. Allting slappnar av. Så andas vi in. Andas ut. Så är du välkommen att komma tillbaka till rummet igen. Öppna dina ögon. Så superhärligt att ha dig med på den här meditationen. Du får jättegärna kommentera i kommentarerna hur det känns eller om du har några frågor. Ha en fantastisk dag. Vi ses snart igen. Ha det gott!